fungera. Vem är du? Jo, Karl-Erik Johansson heter jag och jobbar på Uminova Innovation då. Och Uminova Innovation då och dess verksamhet är ju någonting som har funnits för Umeå universitet sedan 1969, alltså i 48 år. Och själv har jag snart varit med 30 av de åren då, i olika roller mellan universitet och näringsliv och kommersialisering av forskningsresultat. Då. Och just nu så jobbar jag med ledare för vår internationella grupp. Då. Ja. Får man komma till Uminova bara om man bor i Umeå? Nej, utan det är samma som UBI där vi är öppna. Men man måste ju av praktiska skäl också kunna träffas och sånt där. Att man vill att i Västerbotten ha sin verksamhet. Så att det här med distanscoachning, det har förekommit men inte varit så framgångsrikt. Du ska få prata om lite olika produkter. Du har också en produktportfölj med dig här idag. Ja, ska vi se här vilken presentation. Kan du hjälpa Karl-Erik också med elektron? Nu kommer den. Ska vi se, det var några bilder framåt här i visningen. Jo, Uminova Innovation som jag sa då. Vi har ju varit i branschen i 48 år då, sedan 1969 då. Och vi var ju en enhet inom Umeå universitet men vart bolagiserad 1998. Och idag ser ägarbilden ut så här då. Vi har 50,3% Umeå universitet, 25% Umeå kommun. Och sen har vi då Region Västerbotten, Landstinget och SLU delar på de resterande 25% då. Vi omsätter ungefär 30 miljoner kronor och är 20 anställda då. Och vi har ett inflöde på ungefär 100 forskningsresultat, affärsidéer varje år som vi börjar jobba med då. Och av det startas ett tiotal företag och ett tiotal licensieringar in i befintliga företag då. Då ska vi se. Och man kan säga att vi erbjuder de här fyra delarna då. Och det är strukturerad affärssupport, lite som i tidigare bilder, testa, utveckla, växa. Från början mycket gör det själv då. Vi bedriver en inkubator då, inom ramen för Vinnovas inkubatorprogram. Där är vi då en excellensinkubator som är en av 8 stycken i Sverige då. 13 affärscoacher med olika roller, inriktningar, branscher. Hälften män, hälften kvinnor ungefär. Och sen har vi i slutet, den sista bilden uppe till höger här. Internationella affärer och nätverk då, den grupp jag är ledare för då. Och som var på nästa bild då, som jobbar med internationella partnersökningar då. Så det var ju den snabba presentationen av Uminova Innovation. Men då ska vi gå vidare upp på EU-nivå då. Vi talar ju om innovationssystem i Sverige då, men det finns ju även EU har ju ett innovationssystem då som ser ut lite så här att längst till vänster har DG Research och Innovation. Det är ju EUs forsknings- och innovationsdepartement då som kör sitt stora program som heter Horizon 2020 då. Och det är 80 miljarder euro då under 7 år fram till 2020 då. Som man har till det området. Och där är ju Vinnova svenskt huvudmyndighet. Och sen av de 80 miljarder euro så går ju 77 miljarder euro då till, kan man säga, traditionell universitetsforskning, forskningsinstitut, storföretag som ja, Philips, Alstom och de här Siemens och de stora då. Men 3 miljoner är avsatta till det. 3 miljarder euro är avsatta till det jag kommer att prata om lite djupare då till SME-instrument, pengar för små och medelstora företag och gå ut på en internationell marknad då. Och sen lite längre till höger på bilden har ju DG Growth då, alltså EU:s näringsdepartement. Och där de har ju sitt stora COSME-program, Competitiveness for SMEs. Och där är ju då Tillväxtverket i Sverige national ansvarig myndighet. Och Tony sitter som koordinator här i EN-nätverket då. Och mitt någonstans emellan här då så hamnar ju innovationer och kommersialisering. Och då har ju som pendla
fram och tillbaks över programperioderna historiskt då, mellan forskningsdepartementet och näringsdepartementet på EU i Bryssel då. Så att just nu den här programperioden ligger ju innovationer då på forskningssidan då. Så ser det ut. Och den stora delen i COSME-programmet är ju någonting som heter Enterprise Europe Network då. Och där är vi ju 14 partners i Sverige då, och Uminova Innovation är en av dem då. Så kommer in lite mer på det senare. Men SME-instrument då, som ni hörde, det är ju inte bara strukturfonder. Det är lätt. Strukturfonderna, det är ju pengar som redan är politiskt fördelade till Sverige då. Men det finns ju den andra delen då, det är ju forsknings- och innovationspengar som man söker i öppen konkurrens i Bryssel då. Och där kom ju då för 3 år sedan någonting som heter SME-instrument då. Och det var ju tanken, det var lite efterdyningen efter finanskrisen 2009 då, att man skulle hjälpa, och den här dödens dal vid innovation är väl de flesta bekant med då, att efter några år så, ja, kunderna har inte riktigt strömmat till och så, och det börjar bli lite slut på pengar då. Och då är ju tanken att det är SME-instrumentet och det skulle som överbrygga den här marknaden lite. Och så innan kunderna har strömmat till då. För timing är ju en viktig sak när man går ut med innovationer då. Och det här skedet att det definieras, det finns ju någonting som heter en technology readiness level, en skala då 1-9. Och den här SME-instrumentet är ju när man kommer till nivå 6-7 ungefär, alltså man har demonstrerat sin innovation, har fungerat i en relevant miljö då, så att man har kommit en bit på väg och jobba 2-3 år, kanske 4 beroende på bransch med den där. Och man är redo att ta nästa steg och komma upp till nivå 7, 8 och 9. Och att man får ut den på marknaden helt enkelt då. Frågan har ju också varit uppe med lite med sannolikheten att få pengar då. Och vi har ju varit framgångsrika i norra Sverige med att få SME-instrumentet. Det här är den interaktiva kartan från hemsidan då, som kommissionen kör. Och det nya här också, det var ju att med SME-instrument, ett företag i ett EU-land kunde ensamt så att säga söka i Bryssel då. Och i Västerbotten har vi ju då fått beviljat 5 stycken SME-instrument då. Och det är ju i 2 faser, 3 fas 1:or och 2 fas 2:or då. Och det ser ju ganska som rent ut från, kan man säga, Stockholm och så. Så att vi har varit framgångsrika, och jag kommer nu lite på nästa bild här också då, och det här översikten då, det finns ju en fas 1 då, och där kan man ju få 50 000 euro då, dock max 70% av sina kostnader för att göra en marknadsförstudie internationellt då, ett annat land. Man kan väga ansökan också 30-40% innovation och teknikutveckling, anpassning till nya marknader också då. Och 60-70% då rena marknadsaktiviteter att komma ut då. Fas 1 här då, den har vi sannolikhet att få ungefär 1 på 10, om vi säger inom hela EU då. Så var 10:e ansökan beviljas som skickar in då. Och det är ju lite om man ska jämföra med att själv sälja in sitt bolag eller sin startups. Hur många kunder måste du besöka för att få ett avslut då? Så det är väl hyfsade pengar för de här första 50 000 euro. Och det är ju ett 6 månaders projekt då, som man skriver en ansökan på max 10 sidor då. Och disponerar det, ska komma in sen. Och sen om den är positiv, den internationella marknaden, då kan man ju få ansöka om en fas 2 då. Och då kan man ju få upp till 2,5 miljon euro, dock max 70%. Så vi talar ett projekt mellan 30 till 35 miljoner svenska kronor beroende på eurokurs då. Och beviljandegraden där, det är ungefär 1 på 20, alltså 5% av ansökningarna beviljas av de som skickar in inom EU då. Och där har ju vi i Sverige också legat lite högre än EU-genomsnittet. Och ja, lägga ungefär där som på fas 1 på 10% beviljat då. Kanske till och med högre i vissa topics då.
De här kan man söka då 4 gånger per år. Då. De har ju som cut-off dates, alltså deadlines. Och nästa gång för fas 1, det är ju 6 september då. Man ska in, och det söks ju helt elektroniskt på i en portal där, Horizon 2020-portalen. Och för fas 2-orna då, det är ju ansökan upp till 30 sidor ungefär då man ska skriva. Och där är nästa 1 juni, men det är ju inte rimligt att skriva till den. Så nästa är 18 oktober då, om man ska ihop sin ansökan. Det finns olika ämnesområden. Topics, dels längst upp till vänster, är ju då en öppen klass. Och där är ju naturligtvis konkurrensen hårdast, för det blir ju som den stora fångstnätet då. Men sen, man ska ju alltid försöka hitta om någonting inom de ämnesområden man själv verkar då. Så att det är att föredra då. Här är de andra 4. Hur utvärderas då en ansökan? Det är i 3 grenar som man blir mätt och vägd här. Impact, excellence och implementation då. Och excellence, hela Horizon 2020 utvärderas i de här 3 grenarna. Så skickar man in ett forskningsprojekt på de stora 77 miljarder euro. Den batchen, då är det ju excellence som är tyngst då. Men kommer man mera på SME-instrumentet och mera marknadsnära, då ska man ha sin ansökan tyngst på impact och implementation. Och impact, om vi säger man har 10 sidor, då kanske man ska ägna 4-5 sidor åt impact. Vad innebär det här för det egna företaget, nya arbetstillfällen? Vad innebär det här för utvecklingen av sitt område, säg ja, åldrande befolkning och så? Implementation också, där kan man ju också ägna 4 sidor av de 10 till det då. Har man ett team som är trovärdigt att genomföra det man säger man vill göra för pengarna då. Så att det är väl lite hur man ska vikta en SME-instrumentansökan då. Och man betygsätts ju varje gren då, en skala 1-5. Så att man har ju sagt då att man måste ha minst 13 i tröskelvärde av 15 möjliga då för att bli aktuella då. Men sen, det är ju inte hela sanningen heller, för pengarna fylls ju på uppifrån. Den som har 15,0 får ju först och sen 14,99 och neråt. Så det är ju inte alltid pengarna räcker ner till 13,00 heller då utvärderarna tittar på ansökan. Så att då har ju Vinnova ett generöst erbjudande på fas 1:orna då, att alla som har fått mer än 13,0, de ska man gå in och finansiera som en liten, ska säga, bakdörr på Vinnova, eller vad man ska säga, löndörr. Så att, så ser det ut då. Och sen, varför står just jag här då? Jo, det är ju då för att jag jobbar för ett supportkontor som Vinnova och Tillväxtverket har upprättat i Sverige då. Det är 8 partnerkontor över hela Sverige, där jag är en av 2 i norra Sverige. Den andra är Stefan Dahlhjelm då på LTU Business i Luleå då. Och vi finansieras ju under en 3-årsperiod för att hjälpa företag och supporta och få mer pengar från de här pengarna som söks i öppen konkurrens i Bryssel då, i stort sett från hela världen då. Och det finns ju även, det tonar in lite, de här andra innovationsverktygen och stödfunktioner, en europeisk utlysning också med Key Account Manager, och var lite som tolken eller klistret mellan Bryssel och Sverige då. Och det vi kan hjälpa till med, det är ju råd kring ansökningar då, och lite korrekturläsa, och har du tänkt på det där och det där kanske du ska stryka ut, och så snabba frågor eller svar på frågor via en helpdesk på nätet också, eusme.se då kan man gå in där också då. Naturligtvis söka ju frågorna då inför de här deadlinesen också då, där det är många som sätter sig ner med det. Så det vi inte får göra, det är ju att skriva ansökningar, för det finns ju många privata konsulter som skriver ansökningar, och då blir det ju ohelig konkurrens som vi redan är finansierade och skriver ansökningar med det. Så där har vi som rådgången, men vi får ju tycka och rådge kring redan skrivna ansökningar.
Och det jag brukar säga också, allting tar tid. Börja med att gå in och registrera ditt företag och lägga upp en användare i Horizon 2020-portalen. Då det är kostnadsfritt och då kan du förvalidera ditt företag som ett små och medelstort företag. Och då får du ett registreringsnummer kan man säga. En PIC-kod, Participant Identification Code, som du kan använda sen när du gör ansökan. Då, så går det snabbare, behöver man inte validera företaget då. Så att, är det några frågor, kontakta gärna mig. Och sen ska vi gå lite till höger på den där första bilden om EUs innovationssystem. Då tar lite Enterprise Europe Network också. Det är ju mera näringslivsnära tjänster då. Och där är det ju Tillväxtverket och Tony som är koordinator för oss 14 partner. Men vi är ju en del i världens största nätverk. Och det är ju bra också att vara det. Framförallt så har vi standardiserade tjänster inom hela EU som jag ska komma in på lite tidigare. Eller lite senare om någon bild eller så. Men i alla fall, vi är en offentligt finansierad basinfrastruktur då inom EU. Och vi ska ju då hjälpa till med tillväxten och stödja från, vi har en liten slogan vi kan använda här, regionalt i alla fall, vi stöder från kontakt till kontrakt då. Och vi får ju någon guldstjärna i EU-himlen om vi hjälper till då med ett sånt här internationellt licens- eller samarbetsaffärsavtal då. Just det hade jag sagt att det var kostnadsfria så. Men nätverk totalt har 600 partners i 60 länder. Och vi ska ju agera liksom EU-neutralt, så vi öppnar även bägge vägar då, även ta in affärer och teknik till norra Sverige då. Så att det är väl två vägs. Det vi ska göra för våra kollegor runt om i EU, det är ju då lika det de kan förväntas att vi ska göra för dem också då. Men man kan säga att vi har 4 bastjänster inom Enterprise Europe Network då. Dels coachtid och internationell erfarenhet då, och jobba med företagen då. Och sen nummer 2, vi har ju en databas på internet och i mobilen då naturligtvis också, där man kan publicera erbjudanden och efterlysningar, lägga in bevakningar elektroniskt, få till sin mailbox, olika branscher, nyckelord och annat. Och den finns på enmatch.eu då. Och där går man ju via oss en medarbetare om man vill lägga ut någonting där. Nummer 3, vi har ett matchmaking-koncept på internationella fackmässor då. Och med förbokade möten. Och det går ju till så att några månader innan läggs upp en webbsida. Man lägger ut sin egen förfrågan eller efterlysning, erbjudande. Och sen kan man bli bokad själv och andra kan boka dig också för ett halvtimmes möte. Där man 10 minuter vardera presentera och sen 10 minuter ska vi ses igen då. Och vår stora anknytning till det här matchmaking, det är ju Medica-mässan i november i Düsseldorf då, som vi har åkt till i 12-15 år då. Där det finns en matchmaking då. Och även i år gör vi en stor satsning då med företag till Medica-mässan och matchmakingen. Och även naturligtvis att gå runt och titta. Det är ju 17-18 hallar med medicinsteknik från hela världen då. Så man får någon känsla av vad händer i branschen och så. Och det tredje är också att man kan boka lite egna möten ute i montrarna och se till att rätt person är där. Den fjärde tjänsten inom EN, det är ju det vi kallar company mission då. Det är ju en dörröppningstjänst via våra EN-kollegor då i en eller flera företag. Och det är ju då att ett företag idag som har någon drömpartner ute i Europa man vill ha kontakt med, och så skriver man ett mejl och hej, vi är ett litet företag i norra Sverige, klicka på länken för mer info. Det är ju ingen som gör det idag. Så då kontaktar vi vår närmsta EN-kollega som försöker boka in ett möte med det här företaget då. Och det kan ju även vara company mission som är lite så här bransch- och gruppnivå. Du nämnde Berlin här igen. Vi hade ju en sån för några år sedan, en company mission till Berlin och ICT-scenen där då. Så. Då har vi också avslutat här lite de organisationer som är med i Europa och Sverige då. Bland Almi, 5 av Almi-bolagen är ju också EN-partners i Sverige. Så att ser ut lite företagarna i Stockholm, lite andra också, RISE. Avsluta med lite länkar också naturligtvis. Så finns det en svensk enterpriseeuro.se. Vi har en europeisk också, en.ec.europa.eu
och den här databasen i en match.eu. Så då får jag tacka för mig.